Nu är vi i Sjötorp och ska börja våran cykelresa. Bosse håller på att slutpacka på sin cykel här. Ja, nu startar cyklingen i Sjötorp. Här kommer Bosse farandes. Tjena, tjena! Ja. Nu börjar vi vidare mot Lyrestad. Hej. Hallå. Titta, det står ju på fotografer också. Vad kul. Tack. Och här har vi fotografen och regissören himself. Han äter en välförtjänt lunch här i Hajstorp. Nu har vi kommit till den högsta punkten på vår resa. Vi har passerat 19 slussar och 48 meter över Vänens blanka blå. Och här ska vi vika av norrut när fotografen har fått det han behöver. Ska vi se vad han äter för gott här. Ja, är det räksallad? Och han har sparat det bästa till sist, säger jag. Just det. Det var det. Och en lättöl vågar han sig på här också. I bakgrunden, här har vi våra hästar som står och vilar lite. Ja. Och sen längre bak så har vi slussen. Med mycket vacker motorbåt här. Ja, här gjorde vi en avstickare ifrån Hajstorp ut på rena landsbygden upp till Älgarås och sen vidare ner söderut till Sätra och Forsvik. Den här återupptog vi kanalresan vid Tåtorp. Vi är nu vid Tåtorp. Här kommer Wilhelm Tamm. Ja. Nu bär det ut för mot Vänern. Jag får önska dem god seglats på en stormig kanal. I Törboda fick vi åka den världsberömda linfärjan Lina för att sedan fortsätta med en rask cykeltur tillbaka över Hajstorp och Lyrestad till Sjötorp och resans mål.